Jaha. Vad gjorde du eftermiddagen den 21.01.2012? Ingenting. Alltså, det är inte vad jag har hört. Mm. Enligt uppgifter jag har fått så var du på tjuvjakt den eftermiddagen. Vad säger ni om det? Det är inget om. Och det vill du att jag ska tro på? Nej, var det inte så att ni var ute vid skogarna runt Gisela? Nej. Hur kommer det sig då att dina två jaktkamrater inte kom tillbaka från skogen? Vilka vi? Du och sen så två andra, som jag har påträffat sen. Hur gick det till igen sen, när de dog? Det blev ju inte svårare. Nej. Men vi kan ju i alla fall se det som så att de kommer inte tillbaka. Men du kommer ändå aldrig tro på det, så är det inte. Vadå inte tro på det? Varför tror jag inte det? Jag tror knappt på det själv. Nej. Men låt oss höra hur du har kommit ihåg det. Ja, man tar från ruta 1 alltså. Då, att det är inte jaktsäsong nu, vad fan håller ni på med? Ljusadansfolket är kloka då. Nej, fy fan. Baby, having me some fun tonight. Yeah, oh!
fan kör du? Fick du ditt jävla körkort i ett flingpaket? Vem har sagt att jag kör kort? Vad ni än gör så skvallra inte. Ni vet hur det gick för Nisse i Å. Det är bara andra som åker dit, vet du. Ja. Ser man inte när man är där? Var det lugnt. Ja, hur fan ska vi gå nu? Här är jaktmarkerna. Djuret som vi ska fälla brukar uppehålla sig i de här områdena. Det är fler som sett dem där. Så det kan ju en jävla mycket prispengar på sån jävla djur. Fast det är inte lagligt, men det är ändå härligt. Där är det, ska vi inte gå. Men fina fruntimmer där. Ja, men det är inte det som är viktigt nu. Nej, vad fan. Vi har platser där, där och där. Vi ska undvika att gå dit, för där kan vi upptäcka. Det finns folk som inte tycker om oss där. Och vi ska göra det så tyst som möjligt. Hammar. Skit. Det är bra till något i alla fall. Va? Du talar inte illa om min bil. Fick någon fan av morsan. Jag har fan matsäck med. Jag är hungrig. Jag har ingen matsäck nu igen. Du, det är ett klant. Vi sinkar oss alla. Vet du vilket som sinkar spel eller? Men så där går ni, jag är hungrig. Jag hörde någonting. Vadå? Nej, det måste ha varit ett djur. Det känns som någonting som inte stämmer i den här skogen. Va? Det blev ett djur. Skitsamma, det var en... Fan, mitt slutstyck. Jävla här stod det här. Ja, vad fan, det var fett jävla långt. Fan, var det grymt där? Fan. Han är helt slut. Här har du ditt pass. Var? Här. Här? Ja. Här är det inte att gå vidare. Ja, jag tar det. Jag tror att jag är dum, men... Fan, jag håller med. Spår. Ja, då är vi nog fan här, eller? Du vet vart ditt pass är. Ja då. Du har gått dit. Jajamän.
Det gick inget djur på din såt. Hallå? Hallå? Ja. Va? Kul va? Va? Du då, du kan väl komma hit, ska vi gå och kolla om de har kvar passet. Ja, men jag kommer. Har du fått syn på något? Ja, jag såg att vi gick in på en såt, men han svarade inte på jaktradion. Så han har gått upp i luft. Har han somnat? Vi får gå dit och kolla om han är kvar. Mm. Vart är han? Följ mig. Fan. Vad har hänt här egentligen? Han är borta! Vad fan är han då? Det är för fan blod överallt! Vi kan inte gå tillbaka. Vi kan inte kontakta polisen. Vi är fan på tjuvjakt för helvete. Vad fan ska vi göra då? Vi måste stanna kvar och ha ihjäl varen som dödade honom. Vi drar nu, snabbt som fan. Vi måste stanna kvar, vi kan inte dra. Tänk polisen kommer. Vi måste stanna kvar, då kommer vi gå så här för då. Du, vi kan fan inte komma ut och efter hjälp. Vi är fan insyltade tillräckligt långt. Ja, vi kan inte gå utan hjälp, då kommer vi åka fast. För fan. Jag tycker vi drar nu. Vilket tror du de kommer skylla på? Inte fan vet jag vill inte dö. Gå till benen då, jag kan inte handla den här skiten. Ja, jag drar fan. Jag ska jaga mig som en jävla villebråd. Jävel alltså. Nu är det din tur att dö.